Vad är autismspektrumtillstånd? Tidigare brukade man bland annat använda diagnoserna Aspergers syndrom, atypisk autism, autistiskt syndrom. Forskningen kom fram till att dessa diagnoser egentligen har mer likheter än skillnader, även om man kan ha olika behov av stöd eller andra diagnoser också. Därför har man valt att slå ihop alla diagnoserna till samlingsdiagnosen ASD. Men det är inte fel eller konstigt att fortfarande säga till exempel Aspergers syndrom. Vad beror ASD på? Man vet idag inte exakt vad ASD beror på, men man vet att det är något man föds med eller någonting som uppstår under graviditeten eller förlossningen som påverkar hjärnans utveckling. Vanliga missförstånd om ASD Är ASD en sjukdom? Nej, ASD är ingen sjukdom. Det är en funktionsnedsättning. Att ha ASD innebär bara att man har ett annorlunda sätt att tänka, känna, tycka och vara. Samhället är anpassat efter hur de flesta andra fungerar. Det gör att det blir svårare för personer med ASD att fungera i vardagen. Är alla med ASD supernödiga och jätteintelligenta? Nej, att enbart ha diagnosen ASD innebär inte att man är mer eller mindre smart än andra. Men vissa personer med ASD har ett eller flera specialintressen som de är väldigt pålästa inom. Är det bara killar som har ASD? Nej, det är både tjejer och killar som får diagnosen. Vad innebär ASD? Personer med ASD är minst lika olika varandra som människor är i stort. Det finns dock en del områden där personer med ASD kan ha en nedsatt förmåga. Vilka områden detta är och hur stora nedsättningarna blir varierar från person till person. Nu ska vi få träffa Charlie Alice, Malte och Ayla för att höra vilka saker de upplever som extra svåra. Jag tycker det är allra svårast att vara med kompisar. Det tar massa energi av mig. Jag får liksom anstränga mig jättemycket för att orka vara social. Det kommer liksom inte naturligt för mig. Saker som är jobbiga för mig kan vara att lyssna på när någon berättar om sånt jag inte tycker är så intressant. Det kan också vara svårt att veta hur jag ska ta mig in i en diskussion utan att avbryta. Att veta hur länge jag ska behålla ögonkontakten. Helst skulle jag slippa det helt. Ibland får jag höra att folk tycker att jag stirrar. Att jag tolkar saker bokstavligt så att det blir missförstånd. När kompisar säger till mig ”Vi hörs” så kan jag gå runt länge och fundera på vad det egentligen betyder. Ska jag ringa? Ska han ringa? Eller menar han bara att vi ska ses i skolan? Att läsa av folks ansiktsuttryck och kroppsspråk. Det tar mycket energi från mig och ibland så blir det helt fel. Att jag allra helst umgås med en kompis i taget och inte tycker om att umgås i grupp. Jag verkar uppleva världen på ett helt annat sätt än andra. Jag är jättekänslig hörsel och kan uppmärksamma ljud som kanske ingen annan hör. Jag försökte gå på Gröna Lund i somras, men det funkade inte alls. Jag var tvungen att gå hem. Metallgnisslet från berg gjorde mig helt utmattad. När jag är ute och går ser jag allt och då menar jag verkligen allt. Det är som att jag inte har något filter och allt jag ser åker rakt in i mig. Jag kan gå på stan i typ 30 minuter, sen är jag helt färdig. Det är också som att min hud är helt överkänslig för beröring. Att duscha är det värsta jag vet. Det är som att tusen nålstick kommer ur duschlangen. Kläder är också jättejobbigt. När jag var liten satt min mamma och mjukade upp alla mina strumpor innan jag kunde ha dem. Nu när jag är äldre har jag lärt mig vilka kläder som funkar. Byxor som sitter åt i midjan till exempel är det vidrigaste som finns. Jag kan också tycka det är jobbigt när människor kommer för nära mig utan att jag blir rädd på det. En gång råkade jag knuffa till en kompis som bara ville ge mig en spontan kram. Stress är min största fiende. När stressen står till är det som att jag blir helt blockerad och fryser fast. Det som stressar mig allra mest är snabba förändringar. Det hände mig senast igår kväll på scouterna. På schemat stod det att vi skulle elda. När jag kom dit så var det för få ledare och vi fick hålla på med skiffer istället. Jag kunde liksom inte ställa om och valde att inte vara med alls. Hur min dag blir beror också jättemycket på hur stressad jag är på morgonen. Om alla mina morgonrutiner flyter på och jag får ta saker i min takt så blir det bra. Om min lilla syster låser in sig på toa eller mamma gapar om att jag måste skynda mig, då blir det dåligt. I skolan brukar matsalen stressa mig allra mest. Jag har en bestämd plats i matsalen men ibland är den tagen och då blir det helt galet i mitt huvud. Vart ska jag sätta mig då? Sist det hände gick jag bara ut utan att äta. Jag kunde liksom inte lugna ner mig och hitta en lösning. Jag blir lugn av regler för då vet jag liksom vad som förväntas av mig. Om regler på något vis bryts eller man gör undantag så slår stressen till direkt. När jag var yngre tyckte ibland kompisarna att jag var jobbig för jag var lite klassens polis. Det finns också bra saker. Jag tycker att det är så svårt att skilja på vad som är jag och vad som är min diagnos. Det är liksom så här jag är. Jag tycker ofta man pratar om det som är jobbigt, men det finns faktiskt saker som är bra också. Min kompis gillar att jag är ärlig och inte håller på med massa vita lögner. Att jag tänker annorlunda är ju bara bra, för jag tänker ofta på saker som andra lätt missar. Jag kan se detaljer i bilden som ingen annan ser. Jag har jättelätt att lära mig de saker som jag tycker är intressanta. Folk ser på mig som en specialist. Eftersom jag kan ha svårt med de sociala koderna är jag inte så dömande mot andra som är lite annorlunda. Jag är alltså mindre fördomsfull mot nya människor. Eftersom jag försöker undvika stress så kommer jag alltid tid, ofta långt innan avtalad tid. Nu har ni hört olika röster om hur det kan vara att ha ASD. Det är viktigt att komma ihåg att det kan skilja sig jättemycket från person till person. Beroende på omgivning och omständigheter kan svårigheterna märkas mer eller mindre. Det som fungerar med de man känner väl kan vara svårt tillsammans med nya personer eller nya miljöer. De saker man ser som utmaningar kan också variera med tiden. En sak som kanske var jättesvår i tidig skolålder kan fungera utan problem i senare ålder och tvärtom.